Dagens första lektion är att slå på ljudet innan du sätter på inspelning. Jag missade det i draften. Förhoppningsvis kan jag lägga till det sen. Men jag hade den här audioknappen på tyst innan jag spelade in. Så. Vi får se. I alla fall, jag tror inte jag vill spela först. Om ni inte har sett draften så lär ni märka att jag har massa late game bomber. Och mycket game i början också, så. Namnen är Keepa, även fast jag hade velat ha en mountain, för att det är ganska stor chans att jag har en mountain. Jag har 8 mountains i lek, 9 planks, så jag blir inte mulla. Mortarport kan köpa ganska mycket tid, och Slashband kan alltid spela så fort jag har 4 man. Och den här Flamefielden kan alltid offra Mortarport, förhoppningsvis, om jag då får 2 mountains. Ja. Så länge han kör infekt så är det ganska bra topp. Även om man kör infekt så hjälper den lite, för kan jag i alla fall lägga Slashpant. Så hoppningsvis så har han ett X1-gubbe här. Jajamän. Så jag tror jag bara använder Mortarport direkt. För att om man exempelvis... i och för sig det är sämre att använda Mortarport direkt om man har pump. För då är det bättre att blocka och sen skjuta, men nu spelar vi runt den där, vad heter den, Apostles Blessing. Så. Och det här är dessutom ett trick som är uppenbart. Men det är inte så att han inte fattar att jag kan offra den när jag vill, så att om jag låter honom antappa så bara ger det honom options. Det här är lite sämre om man har +2/+2 pumpet, men jag köper det. Så jag gör inte offra. Vad är det som händer här? Jag får fixa. All right, jag är tillbaka. Man var tydligen tvungen att... Eftersom man trycker på... Jag trycker på Mortarpod. Trycker man på Mortarpod så väljer man att quippa. Så att, det var det som var grejen. Så man måste trycka på Gurman för att, så att Gurman kan offra. Man vill inte trycka på Gurman så att Gurman offrar sig i sig själv. Men, ja, det lär man sig. Man kan inte trycka på Mortar på. För då väljer man att equippa. Det var ganska omöjligt med den manusituationen. Okej. Okay. Så vi måste utspela infekt. Ja, precis. Så min talisman kommer inte vara fantastisk, men... Vi får ta en smäll här och sen... Förhoppningsvis stabilisera med Slash Panther. Vad gör Gore Vassal för oss här? Egentligen inte mycket. Vi kan blocka och lägga en minus counter på Cyst Bearer. Det gör givetvis ingenting eftersom inte skada, inte stackar. Så jag tror bara jag hellre spela en talisman. Jag skulle också kunna spela 3-drop, 4-drop och försöka stabilisera. Men det här gör att jag kan komma upp i Flamefiend-mana lite tidigare. Så det är inte så bra man har någon gubbe. Men jag har ingen garanti för att jag träffar mina länder. Det är mest det. Så hade jag vet att när jag spelat infekt så hade jag valt att börja. Så att om jag förlorar den här duellen så kommer jag välja att börja. Nu är jag en Gore Vassal till det, så det är lugnt. Den har infekt, men vi har Gore Vassal. Hoppsvis kan jag dra en mountain snart. Han är ett land eller så. Okej. Okay. Jag kan spela Ring. Jag glömde gainat liv. Jag tror inte det spelar någon roll, men det var ändå lite klump. Jag kan spela Slash Panther och Panic Spellbomb, eller så kan jag spela Gore Vassal Spellbomb och sen offra Spellbomb. Jag tror Gore Vassal är bäst för att jag vill kunna träffa mina länder. Så nu kan jag blocka och skjuta Betrayals. Och sen offra Panic Spellbomb och hoppas på att träffa Mount. Så jag klumpade bort ett liv, men... Så, om inte livet...
Okej. Okay. Han har kanske någon massa proliferate, men nu blir det ju en blandning mellan skada och infekt. Men det är lite lustigt, för jag glömde ju att gaina ett liv med Pristine Talisman. Så. Lite lustigt att det ändå bestraffar sig på något sätt. Jag tycker det här är rättvist. Eftersom jag gör bort mig, då ska det bestraffa sig. Okej, låt oss se så vi har en stopp. Om vi har stopp på alla rätt ställen. Mutagenic Growth nu, så är det nog värt att lägga den, även om man fortfarande förlorar sin gubbe i end of turn. Han får in, kom in för 7 pops. Okay. Låt oss cykla. Inte kort jag ville ha. Så vi kan spela Slash Panther och equippa, men det gör att den skulle tåla mer. Vi kan också bara spela en Ring Leader. Jag tror att en Ring Leader känns som det säkra. Så kan vi spela Slash Panther nästa runda när Ring Leader måste ha en för. Han borde stabilisera så länge att han har grasp eller go for the fruit. Och då kan han inte göra så mycket på sin runda ändå. Så hans lek är förmodligen ganska baserad på proliferate, skulle jag tro. Nu är det inte triple scars, men det är bättre att ha någonting equipat med mortar på om man skulle lägga skinrender. För då kunde offra innan skinrender kom in i spel, så måste han lägga minuskant på sin egen grupp. Men det är ganska liten chans att han har skinrunner. Det där kortet är ju dåligt nu när han är mana-stabbad, men det kan ändå funka, för den kan nog få våran flamefin. Jag har alltid tyckt att det här kortet är ett underskattat kort. Så nu hoppas jag på en mountain ganska snabbt. Okej. Okay. Jag blockar givetvis här. Så. Tänkte ju säga att om jag drar en plane så lägger jag den inte. Däremot. Så han kan. Om man använder den här så kan han bara. Jag tror det bästa är. Lägga Slash Panther och Trigon of Rage. Och sen kanske kasta Tormentor. Så jag skulle också kunna kasta Trigon of Rage. Men jag tror att Trigon of Rage kan bli ganska bra här. Med, vad heter det? Battlecry. Vi kommer kunna komma igenom för 7 den här runden. Så har vi en mortar på, så kan också börja skada hans skalle om vi får ner honom tillräckligt lågt. Okej. Okay. Så hoppningsvis lägger han bara en 2-taffningsgubbe. Lägger han 3-taffning så kan vi fortfarande döda med Tormentor och sen så equippa den med Mortar på.
Jag vet inte, jag är misstänkt att min motståndares lek inte är så bra, att han är lite ny på spelet. Men det är lite konstiga kort han har spelat. Jag kan inte, man ska aldrig underskatta motståndaren, så att jag ska inte begå det misstag. Så vi kan välja mellan att använda Tormentrix eller Gorvass. Jag tror hellre jag använder Tormentrix eftersom jag får en gubbe till på bordet. För nästa runda kan han göra sig av med sin hand, men då dör han till våra gubbar. Så. Jag pumpar givetvis en gubbe, men jag helst av allt vill att han ska dö. Det vill säga min lir. Han har 2 mindre power. Men den pumpar i sig upp laget, men den har 2 mindre power. Så den 2 power den ger är negligerbart. Inte för att jag tror att han har någon removal i vilket fall. Så det här partiet borde vara över ganska snabbt. Om man drar ett fjärde land. Det här gör han ett misstag. För att han borde vänta till sin runda och hoppas på att dra ett fjärde land. Så han kan se vad jag har för kort på hand. Så nu missar han ut, nu missar han information. Så det är ett litet misstag om min misstag. Och en main deck ser faktiskt så bra ut det kan bli. Jag ser inte något kort jag vill ta in. Victorious Destruction är hyfsad mot hans discard artefakt. Men jag är inte så rädd för den, för att det ser ut som han tömmer handen ganska snabbt med billiga dropp. Så den kommer egentligen bara kasta ett kort per runda. Så. Jag skulle kunna ta in Fanner eftersom han kör infekt. Han kör ju sen en del direktskada, men hans lek verkar mest vara fokuserad på infektdelen. Och det kortet jag som förmodligen är sämst är nog Rusted Slasher som han kör infekt. Den är ganska patetisk mot en Glistener. Så jag kan ta ut Rusted Slasher och lägga in Thundering Tanner. För jag tror att den kommer vara en 5-4 för 4 mesta tiden mot hans lek. Så du får köra sådär. Han kommer förmodligen spela först. Det brukar man vilja om man har Glistener. Han är tveksam. Men han mullar. Vi har 4 drop, 4 drop, 3. Jag tror jag kan hålla den. Återigen bara kortar vi en färg. Men den här gången har vi åtminstone inga röda kortar. Han mullar till 5. 4. Ja. Jag tror jag vinner om inte han lägger Glistener Elf under 1 och typ går nätt. Ja. Nästan en Glistener Elf. Faktiskt inte helt illa. Det går fortfarande att förlora det här partiet. Oh, inte längre. Nu tror jag inte vi kan förlora det. Man kan fortfarande lägga Plague Stinger och sen Sisters. Det går. Man ska aldrig önska. Men jag tror vi kommer vinna det ganska ordentligt. Jag känner mig så smart när jag säger sådana uppenbara saker. Så nu får man välja om att utveckla brädet eller ge den infekt. Det är väl alltid problemet med vektorer som gör att de flesta inte gillar. Jag såg ingen pump mot honom, så jag skulle egentligen kunna. Den här gången tror jag inte jag använder Mortar på direkt. För jag vet, men om han inte ger en infekt så skiter jag i ett i skada. Och ger han en infekt så vill jag att han ska slösa en svart man. Så jag definitivt använder inte Mortar på direkt. Och det där var gött, för nu har vi en runda 4 sensor splice. Som borde stabilisera upp ganska bra. Så nu kan vi vänta och se om man använder Vectress. Så det är ett helt annat läge när han hade en 1-1 infekt lifelink. Tyvärr inget öldrickande då. Mirror Elder. Så han kan kopiera Vector Asp sen. Nej, Vector Asp där. Poängen är att jag behöver inte döda Vector Asp förrän han betalar svart mat. Så det är ju.
Men 1-4. Vad heter det? Och som sagt, jag bryr mig inte om 1 i skada, så jag kan lika gärna ta 1 i skada. Vanlig skada då. En 1-4 infekt. Det är ju Priest of Norn han har. Här, på steroid. Så behöver man bara döda Mortar på det, så kan han equippa den. Fast den får ju inte abilityn att off. Alltså. Röd mana. Se om jag glömmer att använda den i slut på morsans rum. Det är inte helt omöjligt. Jag har en känsla att min sensor spice kommer att vara bra. All right. Just på grund av att det är den som anfaller den här runden. Men jag kan fortfarande vänta för att jag vill kunna blocka Mirveld. Det känns onödigt att ta ett i skad. Om jag inte måste. Jag tror inte han ska anfalla Mirveld. Jag tror han hellre vill imprinta Vectora spend of turn. Så. Låt oss göra sådär. Och sen dödans Vectora. Jag tror infekt är hans primära win condition. Så. Så jag tror inte den här skadan är värt det. Jag tror han hellre hade vet imprinta Vectora. Det är inte jag som sitter i spaken. Alltså. Så nu får jag en sensor splicer eller fanner då. Nej men titta, jag glömde använda present talisman. Vad var det jag sa? Tror det är bättre att bara gå med fanner då. Han har förmodligen ingen removal på handen. Annars är det om vi tar sensor splicerna runt, kan vi lägga fanner då och equipa med mortar på det, så det kanske är bättre. Det här slår nästan lika hårt ändå. Så. Mer maneffektivt, för då har vi fanner då plus equip nästan. Känns som det bara är it's all over but the crying. Jag tror inte vi måste ha en suck i parti. Om jag inte drar typ 12 raka eller. Men jo, Scars-köerna just nu är riktigt härliga för att det finns mycket värde. Jag menar, Elishnorn är väl 6 tickets. Det finns ingen logik i varför Elishnorn skulle vara värd 6 tickets. Den spelas ju som en one-off i Burfing-podd-leken, om jag har förstått det. Men folk är som... Och sen exempelvis Scarsland, där kan du få 2 tickets för vissa, exempel Darkstick Shore. Så. Plus jag tycker att Scars är 100% roligare än Mirrodin. Eller en M12. M12 tycker jag är förakt, bara att förakta M12 riktigt ordentligt. Tycker formatet är jättetråkigt och jättesamt. Eller Zendikar all over. För Zendikar på ett dåligt sätt. Men Zendikar var bra, så var det kul. Men Zendikar var bara... Zendikar utifrån dess värsta del. Så här skulle jag kunna bara döda hans flänser med att hugga in. Men... Jag ska också kunna lägga Trigon och döda hans gubbe. Men jag vill... Så det bästa är bara... Hugga in. Och spela en fan. Men Brufola har varit ganska bra i min lek. Jag tror inte jag såg en i första faktum. Sen såg jag faktiskt ingen. Och equippa fanaren här eftersom
Det är den som är mest benägen att dö till hans removal spell. Jag menar, jag kommer förmodligen inte använda Mortar på någonting. Oavsett vilken av dem den är equippad till. Så jag liksom använder den inte för att offra den till en exit-gubb. Men jag använder den för att kunna pinga honom om han skulle döda. Och då lägger jag den på den som är mer benägen att dö. Okej. Okay. Inte det sämsta kortet i världen just nu. Men jag är på väg att tömma min hand. Så det är ganska dåligt faktiskt. Så nästa gång kommer jag slå honom. Och sen kommer jag förmodligen postkomma att lägga Sensor Spicer. Equippa Sensor Spicer med Mortal Pod. Och döda hans Mirveld. Så låt oss bara duka först. Får vi ta kåpans gubbe. Eller så bockar han inte överhuvudtaget. Läs oss som en öppen bok. Nog en aning segt just nu. Det är inte så äventyrlig runda ett, men syns i runda två.